Men vi börjar med att fråga Carl Bildt, vad är den goda idén med EU? Den goda idén är att, för att anknyta först till vad du sa, vi lever nu i en mycket farligare tid. Vilket är besvärligt, alla de faktorer du nämnde. Vi är ett litet land i en liten del av världen. Vi måste samarbeta. På praktiskt taget alla områden krävs det mera samarbete. Och då är det faktiskt så att då är man antingen med och sitter runt bordet och fattar de europeiska besluten, och det gör vi. Eller så är man utanför. Och det är därför jag är så bekymrad. Jag ska vara ärlig med det och säga att jag tycker att förslaget från Sverigedemokraterna att vi ska lämna EU, det är det särklassigt farligaste förslag som diskuteras i denna valrörelse. För det skulle försvaga Sverige, det skulle marginalisera Sverige, det skulle skapa osäkerhet kring Sverige och ge oss både ett svagare Sverige och ett svagare Europa i vad som faktiskt är, som du sa inledningsvis, en farligare tid. Det är farligt för Sverige. Det här låter ju som ett eko från 15 år sedan när du stod och sa samma saker om att vi var tvungna att ansluta oss till euron för annars så skulle hela världen gå under och Sverige skulle sluta existera. Princip sa du så, och det, du sa ungefär samma sak som du sa nu åtminstone. Nej. Och det där stämde ju inte. Och det är detta jag talar om på praktiskt taget varje möte. Jag talar inte så mycket om pengar och ränta, även om det är viktigt i och för sig. För att det europeiska samarbetet, och jag glöder för det, det är viktigt. Det handlar ju om att vi ska skapa förutsättningar för fred och för frihet och för demokrati och för rättvisa och möjligheter till ekonomisk utveckling för allt fler och fler europeer. Och vi har en historiskt unik möjlighet att göra det. Kommunismen har fallit, vi har haft betydande bakslag, vi har krig och vi har motsättningar i före detta i Balkan och Öst- och Centraleuropa. Nu går vi med från 15 till 25 medlemsstater. Om 10 år är vi fler än 30 medlemsstater. Då har vi ett samarbete som omfattar hela Europa, mellan Ryssland och Atlanten, mellan Ishavet och Medelhavet, tror jag. Jag är övertygad om. Hela Norden är med. Norge är med. Vi har självklart gemensamma pengar på en gemensam marknad. Därför det är naturligt och det ger bättre ekonomiska förutsättningar. Vi har ett starkare europeiskt samarbete, en starkare fredspolitik. Europa talar med en tydligare röst i världen också. Och vi bygger vidare den europeiska demokratin. Demokratin är inte längre halt vid nationsgränserna. Det här är bland det viktigaste som vår politiska generation kan åstadkomma. Och där jag tycker det är så ohyggligt viktigt att Sverige inte ska vända detta ryggen och ställa sig utanför. Då har vi hört era två visioner och vi får se vem som får mest. Jag tycker vi hörde ett torgmöte. Ja, det... Ja. Nej.